Hej, jag heter Lasse Forsett och jag är vd för Manpower Group i Sverige. Jag vill ta tillfället i akt att prata med dig om jobb och anställningar i Sverige och det med fokus på fjärde kvartalet i år. För 50 år sedan startade Manpower Employment Outlook Survey i USA och jag är väldigt stolt att berätta att i Sverige firar vi 10-årsjubileum i år. Du som just nu är ute och söker jobb, lyssna till var du hittar jobben och vem som anställer. Arbetsmarknadsbarometern är nämligen unik i sitt slag då den frågar arbetsgivarna hur de ser på framtiden och inte på det som har varit. Är du företagare? Då kan du jämföra din verksamhet med din bransch och andra företag i din region. Innan vi kommer till själva resultatet skulle jag vilja säga några ord om själva undersökningen. Varje kvartal frågar vi arbetsgivare i 42 länder vad de tror om det kommande kvartalet. Kommer det att öka? Kommer det att minska eller en oförändrad personalstyrka? Och 66 000 arbetsgivare har svarat. I Sverige har 750 arbetsgivare intervjuats om sina anställningsplaner. Och hur ser då resultatet ut för det kommande kvartalet? 7% av de svenska arbetsgivarna planerar att nyanställa under perioden. 6% planerar att minska personalen, men de allra flesta, hela 84%, tror inte på någon personalförändring alls. Och så har vi 3% som är tillfrågade men är osäkra. Hur ser då resultatet ut i de olika regionerna i Sverige? De bästa jobbmöjligheterna finns i norra och mellersta Sverige. Men vi ser också att det finns en försiktig optimism i Skåne, Stockholm, Uppsala och Östra Götaland. Och så har vi en region som det ser lite jobbigare ut för och det är Västra Götaland och Hallands län. Eftersom arbetsgivarna planerar att minska sysselsättningen. Och vilka branscher kommer att anställas mest under perioden? Främst är det arbetsgivare inom detaljhandeln, energisektorn som planerar för bättre tider. Men det finns även områden som byggsektorn och tillverkningsindustrin som också är positiva. Tyvärr ser vi då en negativ utveckling under perioden för gruvnäringen, hotell och restaurangbranschen. Jord- och skogsbruk kämpar också med framtiden. Arbetsgivarna inom de här branscherna lämnar alla negativa sysselsättningsplaner. Hur ser det ut globalt? Generellt sett är det positiva signaler. Men stora delar av Europa sliter fortfarande med konjunkturläget. USA lämnar den starkaste rapporten på 5 år. Kina och Japan kommer att fortsätta anställa på väldigt höga nivåer. Och Indien lämnar den starkaste rapporten av alla 42 länder. Det var resultatet. Men för dig som söker jobb, vilka yrken är det egentligen som det är stor efterfrågan på? Tack för mig och vi ses igen den 10 december.